Det har varit lite ängsligt och lite sargat självförtroende under de här veckorna som har varit innan den här matchen. Och det är klart att det känns fantastiskt skönt att få kliva in framförallt mot Elfsborg och visa att vi fortfarande har det som krävs för att ligga i den absoluta toppen. Så att det här var riktigt, riktigt skönt. Vi gick in och sa det, vi ska vinna duellerna och vi ska spela efter våra spelare. Så kommer vi lösa detta och det gjorde vi. Det är klart att som forward vill man alltid göra mål, men när vi vinner med 5-1 och dessutom både Jakob och Robin får göra mål. Sebban gör sitt första och Jalle hänger en fantastisk frispark. Så att det var inblandade i det mesta ändå tycker jag. Vi fick fixat en utvisning och fixat frisparken fram till 2-1. Så att jag får vara nöjd ändå tycker jag. Det är klart att man blir invigd när man föds egentligen med tanke på hur det har sett ut innan då med farsan och gamle farfar och allt sånt där va. Men det är klart att det någonstans finns det ju hos mig också. Pappa har ju till exempel aldrig spelat i Blåvitt så länge jag kan komma ihåg. Alltså, han flyttade ju från Sverige eller från Blåvitt senaste gången 86 eller 87. Och jag kommer inte ihåg någonting egentligen från när farsan spelade här. Så det där är ju någonting som har växt fram givetvis hos mig också. Var titta på Blåvitt när man var mindre och stod i klacken och var med och gapade och skrek fram till man blev 15-16 när man började så smått känna på seniorfotboll själv då. Så det är klart att någonstans så finns ju det i generna, men samtidigt så har jag ju byggt på det där själv genom alla år också då va. Och det är någonting som finns starkt både i familjen men även hos mig själv och som jag hoppas kunna föra vidare sen också. Jag var 8-9 år där när den här storhetstiden började med 4-5 SM-guld i rad. Och det var Champions League och jag var och kollade på matcherna med farfar på Ullevi när de slog Barcelona och Manchester United och Milan och allt det här. Och det är klart att för en kille som är 12-13 år och ser sitt favoritlag spela mot de här jättelagen och dessutom vinna, då det fanns inte så mycket annat efter det utan... Då var det plancher på, då tog man ner planscherna på John Barnes och Ian Rush och de här och så satte man upp Magnus Erlingmark och Jesper Blomqvist istället. Så att det var riktigt häftigt och det var minnen för livet även där och sitta på andra sidan och se Blåvitt spela bra liksom. Jag är väl fortfarande så att jag kan väl tänka mig att jag kommer bli lite som min farsa sen, att jag kommer åka med och titta på matcher och försöka vara på så mycket fotboll som möjligt med Blåvitt och det, jag menar, det där kommer ju alltid finnas kvar. Det så är det ju. Jag har väl sagt att vi får se, det kan bli klart om 2 veckor eller det kan bli klart om 4 månader, men sen är det så, när man väl bestämmer sig så kan det gå fort med va, så att därför så kommer det bli klart idag. Så att vi går ner till Håkan och fixar det sista. Tackar. Och är klart. Tobbe är klart.